Albin Käring här, Orgy Boats. Vi har ett objekt på väg in som strax kommer ut på Blocket. Eller det finns här inne, för det står ju bredvid mig. Men det kommer strax ut på Blocket och Facebook. Det är en Ranger VS 1782. Det är en aluminiumbåt, Deep V, med walkthrough-ruta. Samma modell som Håkan Fransson kör. Det här är dock inte reatan som kommer efteråt, utan det här är standard med en flip up bänk som är nedfällbar som har fått jättestort spindäck bak. Reatan som Håkan har, har flip up säten integrerade i bakre däcket och då är inte det lika djupt eller långt om man säger. Konsoler som är flejkade i glasfiber. Skitsnyggt på de här båtarna. Kralligt skrov. Delar plattform med Tracker Pro Guide V175 men är lite smalare framtill lite mer långsträckt och lägre, vilket gör att det är lättare att liksom räcka sig ner över, över bord för att landa och släppa tillbaka fisk exempelvis. Och pulpeterna är längre bak än på en tracker, vilket innebär att man får större spindäck fram. Det här blir en alldeles ypperlig spinnfiskebåt, men givetvis en kanonbåt för trolling och vertikal och allt möjligt också. Bak på den här sitter en Emerald Etech 150 HO som är nyservad vid leverans, 500 timmars service då som är gjord, klar, färdigt. Och det här är ett fiskeklart paket som innehåller allt du behöver ha. Det är trailer, det är kapell och det är elmotor och det är batterier bland annat och, och annat lulul Den är även Securemark märkt, stöldskyddsmärkt. Sitter stereo i som standard på de här. Ja, det är egentligen bara att kroka på och åka ut och köra.